Hej, du tittar på Chippen Show. Det är jag som är Simon Chippen Svensson och med mig är som vanligt har jag skratt Cornelius Löfmark. Cornelius Show Löfmark med dem här. Nu är hon här, Dilan och Moa! Trevligt. Jag har aldrig varit i ett mer classy sammanhang i hela mitt liv. Säg det mer om mig eller mer om Chippen Show. Ingen vet. Jag har det. Du har det. Jag har det. Jag har varit på Manhattans vandring. Hon hade köpt fisk på provrör. Ja. Som, alltså det ser ut som ett provrör, men det är sprit. Ja. Mm. Det är ju typiskt Köpenhamn. Mm. Ja. Och jag minns att jag du gav mig sånt. Mitt första möte med kontinenten. Det var underbart. Jag skulle säga lundensis, men det är väl liksom akademiker och barn som bara, men ett provrör? Nej, ett shotrör. Det är dem och jävlar. Ja, men ett provrör direkt från labbet har man tagit ut istället för att forska så dricker man. Jävla läkare. Det är en forskningsrapport. Nej, det är koks. Nu när vi är tillbaka på reklampausen så sitter du och spelar musik igen, eller hur? Alltså, jag trodde att ni gick på en blämma bra underhållning. Du vet inte vad som bara underhållning. Tack! Jag är fruktansvärd mina här. Det är inte åt din låt utan jag råkade äta en av de här. Körsbär. Nej, du har lite körsbär på näsan också, tror jag. Ja. Det är bara den här som jag tänker. Vi får tänka på det resten av kvällen. Men jag kliar hennes röv. Alltså ja. Inte anus, det utan liksom stjärten. Väldigt mycket. Väldigt mycket. Ja. Mm. På ett sätt som är lite... Jag känner själv att det här... Jag vill inte att någon ska se det här. Nej, det är något som... Men jag gör det för henne. Vi klipper bort det. Ja. Det värsta jag vet är... Stockholmare. Bra. Jag tycker de är fruktansvärda. Ja, om jag fick ändra på en sak i världen... Är det för att jag är invandrare som är för världen? Det är så lätt en fixering vid att jag skulle vilja aldrig mer behöva köpa något klädesplagg eller några skor. Jag skulle vilja ha en garderob med liksom tillräckligt mycket kläder för att kunna byta och sånt. Mm. Men ändå aldrig mer köpa någonting. Men alltså modetidsenligt också? Nej, bara särkar. Alltså jag vill bara ha liksom en sån bara en särk. Det går aldrig ur tiden ens. Nej. Det går aldrig ur tiden. Byt ur garderoben. Byt ur garderoben. Du klär verkligen i den. Alltså för den som har sett en Prince i New York så är det ju verkligen skål, precis som... Det är bara den här delen som jag är missnöjd med. Och den här suspensoaren är också lite... Ja, men, ja den alltså, syns kanske inte i kameran. Det här ingenting som jag minns förutom den. Men det här, titta, där är lite susp. Det är lite susp. Lite susp. Ja. Wow! Både sexistiskt, rasistiskt och nationalistiskt i samma medling. Yeah. Va? Wow. Bara en sån sak. Vi ska prata om SVT, eller? Ja, det ska vi göra. Precis så är tjejer. Åh, vad de är dumma. Åh, vad äntligen får jag skratta åt det. För att alla är så och alla vet hur det är. Kvinnor är falska horor. Man kan klippas ut i bra trailer sen också. Ja, jag tänker det. Ja, skål. Kan... Tack så mycket. Det är som i nyheterna. Tack. Jätteintressant. Jätteintressant. Kul att vara med.